Hide out! Enemy UAV active! Det är två pers här. På orange. Och sen... Alltså, det där var sjukaste escapen. Vad gjorde jag där? Ja, det är till lag här nu, där vi var precis. Position på här. Cirkeln kommer. De är tre stycken där uppe. På röd ping. Ja, på röd ping. Eller på... Request recon flyover. UAV active. UAV beginning flyover.
target identified. Have a little fun, yeah? Target the cluster! Oh. Grenade out. Enemy precision airstrike. Stay alert. Precision pause. Enemy precision airstrike. UAV is out of fuel. Enemy soldier nearby. Yeah. They're dropping under the enemy movement. Dogs in the area. Enemy movement. Enemy cluster strike. Cluster. Ja, ah, det är en snubbe här. Ah, de pushar, de pushar. Ah, jag hinner inte. Döda dig själv. Ja, det var en sniper bakom. Ja, det här är dålig position. Alltså, vart ifrån? Vart ifrån? Vänta, bakom? Vänster? Eller vart är? Aj, synd. Oh, den ligger farligt till. Jag ska försöka. Bakom mig. Ah, so enemy dropping into the AR. Det är för många, jag tror jag måste hålla mig nere. Enemy UAV active. Grenade out. Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you. Oh,
advanced UAV overhead. Be mindful. Gas is inbound. Marking a new sensor. Gas is right on your tail. Ten remain. Victory is within reach. Samuel, du har 23 va? Eller?